Okej, okay, vi fortsätter. Några exempel till. <laughs> Ganska stort den här, det här exemplet då. Okej, okay, då har vi den här igen då. Så har vi, jag skriver här, lite upp det här. X upphöjt till 2 och därmed 2X. Så tar jag med 3. Och jag har positiv 2 där men jag har negativ där så om jag har 3 multiplicerar med negativ 1 så får jag negativ 3 men om jag adderar 3 och 1 och negativ 1 då så får jag 2. Så det blir Det här uppe då. blir eh, x adderar med 3 och sen x subtrahermat 1. Och den här är kvadrering, ah, nej inte, inte kvadrering, kondjugatregeln om Omvänt så X är därmed 3. X är 3, Konjugatregeln. 3 så den och den de försvinner, eller de blir ettan då. Så har vi bara X sub 1, igen, en x minus 1 och alltså en X minus 3 kvar. Du får prova det med pikformel om du tycker att det här är lite svårt. Okay. Och här har vi jättemånga som vi ska gå igenom. Jag börjar med x upphöjt till 2 minus x minus 12. Eh, vi har bara minus 1 där och sen vi har 12 är ju 4 och 3. Okej. Okay. Ett av dem måste vara negativ. Den som är större är negativ. Så negativ 4 gånger 3 är ju negativ 12. Och sen negativ 4 plus 3 är ju negativ 1. Så den här uppe täljaren på den här blir X subtra med 4 och sen X addera med 3. Och den här i den andra täljaren är nämnaren X upphöjt till 2 addera med 10 X addera med 21. Och 21 är ju 7 och 3. 7 och 3 det är ju 7 plus 3 är 10 så det är inga problem med det. Då har vi X plus 7 X plus 3 Sen där har vi här. Vi har gemensam faktor så vi har 4 X minus 1. Gemensam faktor där. Om vi skulle gå igenom den så har vi 4 X minus 4. Så den här är 4 X och den här är 4 gånger så gemensam faktor är 4. Okay. Och den har vi den andra så har vi jag skriver här nere x upphöjt till 2, adderat med 6x subtrakt med 7 så 7 är ju 7 och 1. Men en av dem måste vara negativ. Ja. Därför att vi har negativ 7, så 7 gånger negativ 1 är ju negativ 7 och sen 7 minus 1 är ju 6. Så, nämnaren här är ju x plus 7 x, x minus 7. Subtrahermet x genom x plus 7. Så. Nej, nu har jag gjort fel där nu. Därför det, kan in, det kan inte vara 7 båda 2. Så det är ett där. Nu kan vi strika de som är 1. Nu kan vi som de som är x plus 3. Så vi har ju x minus 4 plus 4 minus x. Vi har samma nämnare. Det betyder att vi kan göra, skriva den i en och samma. Alltså x plus 7. Kom ihåg det. Om vi har en fjärdedel med två fjärdedelar. Så har vi 3 fjärdedelar. Vi kan bara, om de är samma så lägger vi följer den med bara. Det är, det är den som vi gjorde, vi har x plus 7 x plus 7 x plus 7 så har vi den här blir noll och den här blir noll. Så svaret är noll. Jättemycket att göra med faktorisera med polynom. Du kan göra den längre vägen genom att använda pq formeln eller du kan göra den som jag har gjort här. Jag tycker att det är värt att lära bägge två. Särskilt när det är prov så kanske du har inte tid att göra mycket. Då kan du använda den som är fortare och lite mer simplified om man säger så. Lite enklare. Okej. Okay. Om du känner dig redo sen så går du till sidan 35 37 och tittar du på 11.37 till 11.45 eller inte titta, du ska lösa ut dem. Och finns facit, självklart, men om du har fastnat kom ihåg att jag är här för att kunna hjälpa dig om det är jag som är din lärare. Om det är inte är jag så vänd dig till din lärare eller till någon som du känner som kan matte. Ha det är så bra och vi ses till nästa genomgång. You